When we get out of here, I'll give you some space. Ja, det like hoppas jag. Du behöver ge mig mer än lite space, det kan jag säga. Du behöver ge mig jävligt mycket space. För jag börjar bli riktigt trött på dig just nu. Ja, men du är mer. För jag vill ha, du sa lite space, men jag vill ha mycket space. Så du kan fortsätta. Jag säger stopp, ja. Fortsätt flyga, så säger jag stopp. Ja. Lite till. Du kan fortsätta. Fortsätt flyg, du. Jag säger stopp, ja. Jag kommer inte säga stopp. Jag kommer inte säga stopp. Ja, Freja, fortsätt. Lite till. Lite till. Nu drar vi. Let's go. Ah, vilken idiot.